Yes, vi har kommit fram till avdelningen kring att jobba med RGBA i våran CSS3-skola här. Och vi har ju som sagt vårat lilla block här framme som styr utseendet på våran kub. Vi har vår HTML-kod, vi har vår CSS-kod. Jag tänkte faktiskt hålla mig till den CSS-koden som finns här, eller HTML-koden som finns här till en början, så jag stänger den. Och vad är det då vi ska jobba med? Jo, vi vill ju att den här ska vara transparent. Vi vill att den ska bli genomskinlig. Och hur vet vi då det på ett bra sätt? Ja, jag ska faktiskt ta och sätta dit en annan bakgrundsfärg för det ska bli lite tydligt. Sätta dit svart bakgrundsfärg istället. Och det jag vill göra, det är helt enkelt att jag vill ändra då färgvärdet för min bakgrund. Och istället då för den här hexan-delen så får jag då skriva in min kod med RGBA. Och då skriver man RGBA. Och RGB står för red, green and blue och A står för alfa. Och alfa är då det värdet som gör helt enkelt någonting transparent. Och för att till exempel skriva in röd färg så är det 255, 255, 255. Och sen säger man att vi har med ett alfavärde så ska det då vara 1.0 till exempel. Då får vi då en vit en vit box. Där är en lila box. Och det första värdet då, det är hur mycket rött som ska vara med, hur mycket grönt som ska vara med och hur mycket blått som ska vara med. Och sen så ett kolon mellan varje. Och värdet längst bak, det står 1.0. Och det betyder att den är helt klar i sin färg. Och hade vi nu skrivit då istället 0.5 istället. Ja, då får den här en annan nyans. Men vad händer om vi stoppar dit en bakgrundsbild istället, istället för några svarta bakgrunden? Och som en bra tv-kock så har vi då förberett detta. Background image, URL och sen så har jag satt in en bakgrundsbild som jag hittat på en vald hemsida. Och här ser vi då tydligt hur den här boxen då blir transparent. Och vi kan då ändra värdet från 0.5 till 0.3 eller 0.1, då blir den nästan helt genomskinlig upp då till ett ganska mycket starkare värde. Och här får man helt enkelt elaborera lite grann med vad är det för bakgrundsbild man har, hur stor text är det, vad har man för färg på sin box. Men det här är ett fint sätt att på något sätt få bakgrundsbilden att smälta igenom. För oftast så har man då vackra bakgrundsbilder som vill ska synas. Så med hjälp med RGBA kan vi då få transparenta block eller transparenta färger att jobba med hjälp av CSS3. Lycka till!